Hemma hos Gary, 10 år senare. Gud vad konstigt det känns, Märta. Idag är dagen då jag ska sälja min älskade bilfirma. Och vad ska Gary tycka om det? Han har ju växt upp i det där företaget. Ja, jag förstår att du tycker det, Martin. Men det blir ju skönt att gå i pension också. Du har ju börjat få ont i kroppen och sådär. Ja, så är det ju absolut, Märta. Och dessutom har firman inte gått så bra. Det känns som det har försvunnit massa saker från leveransen och sådär. Jag vet inte vad det är som händer. Men det var i alla fall tur att jag började få hjälp där av Petra. Hon har verkligen varit en stjärna på firman. Ja, du har ju sagt det förut att det började försvinna grejer. Men det är jättebra att Petra funkar så bra. Det har du verkligen sagt också. Men hur du, kan inte du gå upp och väcka Gary nu? Han sover ju jättelänge idag. Jo, men absolut. Han har ju också ett jobb att sköta nu. Gary, du håller på att försova dig. Vakna nu, grabben. God morgon, pappa. Vad är klockan? Ja, den är inte så himla mycket. 6:30. Men du börjar jobba tidigt, vet du. Ja, då är det lite bråttom. Jag kommer. Så, nu är jag klar, pappa. Är du redo att åka? Ja, absolut, min son. Idag är ju en speciell dag. Det är idag jag ska sälja mitt företag och bli pensionär. Ja, jag vet, pappa. Efter alla dessa år. Alltså, jag har verkligen växt upp med att du jobbar på Kullensberg och bildelar. Men hur känns det för dig, pappa, att sluta jobba? Ja, det är ju som både du och mamma säger. Det känns väldigt konstigt, men det är nog bra för mig. Jag börjar få så ont i kroppen på sista tiden. Men kom nu, grabben. Nu åker vi så att du kommer iväg till ditt jobb. Det är inget bra att bli sen nu när du precis har börjat jobbat. Nej, det har du rätt. Jag kommer, pappa. Gud, det här är typ sista gången jag åker med pappa på morgonen. Ja, hur känns det nu med jobbet på nyhetsstudion? Ja, det känns väl bra, men du vet ju, jag vill inte jobba med städningen. Jag vill jobba i studion. Ja, men det kommer nog, Gary. Du måste vara tålmodig. Du har precis börjat jobbet. Ja, du har rätt, pappa. Kolla, där är nyhetsankarets Perry sportbil. Ja, om du jobbar hårt kanske du också har en sportbil en dag. Ja, det är fortfarande min dröm att bli nyhetsankare. Men hej då, pappa. Lycka till idag med försäljningen och allting, så ses vi. Ja, hej då, grabben. Okej, ännu en dag på jobbet. Jag arbetar i alla fall på tv-studion och det är ju min dröm också. Även om jag bara städar just nu. Nej, men god morgon, Gary. Hej, Perry. Är det några spännande nyheter på gång idag? Ja, självklart. Nyheterna är alltid spännande. Men skyndar du lite och städar där inne i studion innan morgonsändningen börjar? Ja, självklart, Perry. Jag ska bara gå och byta om till städkläder och hämta moppen. Så där, Perry. Nu är jag redo att städa. Utmärkt, Gary. Jag är verkligen nöjd att jag anställde dig. Du sköter dig mycket bra här. Tack snälla, Perry. Alltså, jag gör mitt bästa, men min dröm är att bli nyhetsankare som dig. Men nu går jag in och städar studion i alla fall. Åh, han är en sån talangfull ung man, den där Gary. Ah, ja, nu måste jag bara gå på toaletten innan morgonsändningen. Ska vi se här. Aj, oj, aj! Aj, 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 det gör ont. Aj, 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 aj. Nej, men gud, hur gick det? Det gick inte bra. Kan du ringa ambulansen, snälla? Nej, men självklart. Jag ringer på en gång. Nej, men gud. Perry, vad är det som har hänt? Det verkar som att han ramlade i trappan. Jag håller på att ringa ambulansen. Men gud, stackars Perry. Men hur blir det med nyhetssändningen nu då? Han ska ju sända morgonnyheterna om några minuter. Hej, du har kommit till sjukhuset i Brookhaven. Det är Dr. Jones. Hej Dr. Jones, jag heter Andy. Jag står här vid tv-huset. Nyhetsankaret Perry har halkat i trappan. Vi behöver en ambulans. Oj, det låter inte bra. Vi skickar en ambulans på en gång. Och tack snälla. Aj, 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 hur gick det? Kommer de skicka en ambulans eller? Ja, den ska vara på väg. Håll ut Perry. Nej men gud! Vad har hänt med Perry? Alltså det verkar som att han har halkat i trappen och en ambulans ska vara på väg att hämta honom. Men gud, stackars Perry. Men morgonnyheterna börjar ju om 10 minuter. Vem ska ta sändningen? Hela Brookhaven väntar ju. Ja, jag vet inte. Har ni ingen vikarie som är här och jobbar? Nej, det finns ingen vikarie här. Ja, men kan inte du ta sändningen då? Du har ju jobbat här länge. Absolut inte. Det skulle jag aldrig våga göra. Nej, det måste finnas någon annan som vågar. Ja gud, det måste det verkligen finnas. Alltså det är ju värsta drömjobbet att vara nyhetsankare. Tänk om man fick göra det. Va? Vill du vara nyhetsankare? Men menar du, skulle du våga det? Ja absolut, det har ju varit min dröm att vara nyhetsankare sedan jag var en liten pojke. Jag blev ju intervjuad av nyhetsankaret Perry en gång. Ja men det avgör saken. Du får ta sändningen. Följ med mig upp nu. Va? Ska jag ta sändningen? Ska jag vara nyhetsankare för en dag? Oh, ja, ja, det är kanske bäst då. Okej, ska jag bara gå in i studion eller?
Nej, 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 nej. Så där kan du ju inte se ut. Du måste byta om till kostym. Du kan ju inte gå in med städkläderna och sända nyheter. Nej, gud, det är förstås. Alltså, jag tänkte inte ens på att jag hade städkläderna på mig. Men var finns det en kostym någonstans då? Ja, på samma ställe där du hämtade städkläderna. Där i rummet bredvid, där har vi kostymerna. Okej, men jag går in och byter om på en gång då. Okej, så där. Nu har jag kostymen på mig. Perfekt, det ser ju jättebra ut. Okej, då kan du gå och sätta dig på stolen där borta. Okej, antar jag. Jag gör väl det. Superbra, och så ett stort leende, tack. Blir det typ så här bra, eller? Helt perfekt, du är ju naturbegåvning. Okej, här kommer jag med nyheterna som du ska berätta. Okej, ska vi se här. Jag ska bara läsa igenom då så att jag kommer ihåg vad jag ska säga. Jättebra, Gary. 5 minuter till sändning. Jag går och sätter mig vid kameran nu. Gud, vad duktig han är. Okej, jag tror jag är redo för sändning nu. Okej, då kör vi. 1, 2, 3, action! Hej och varmt välkomna till Brookhavens morgonsnyheter. Idag är jag, Gary, vikarie för Perry för att han har varit med om en olycka. Vi hoppas självklart på ett snabbt tillfrisknande så ni snart ser honom i rutan igen. Vår första nyhet handlar om ett gammalt anrikt företag i Brookhaven som tyvärr stänger idag. Det handlar om Kullens berg och bildelar, där ägaren Martin ska gå i pension och sälja sitt företag. Vi önskar Martin stort lycka till och en skön pension. Vår andra nyhet handlar om ett mycket gammalt fall där en pojke på Brookhavens skola försvann för 10 år sedan. Polisen arbetade hårt med fallet men hittade aldrig pojken. Den sista tiden har vi fått in rapporter om att människor har sett sådant som påminner om pojken. Han har bland annat en stor svart hatt och svarta kläder. Vid försvinnandet rapporterades också att han hade tagit på sig en vit mask. Polisen är tacksam om vi skickar in information om vi ser något. Håll ögonen öppna där ute. Det här var allt för morgonens nyheter. Vi hoppas att vi ses igen vid eftermiddagens sändning. Tack för mig, Gary. Åh, bryt! Jättebra, Gary! Åh gud, jag kände mig så himla pirrig och nervös. Hur gick det? Gick det verkligen bra? Sa jag rätt, eller? Alltså, Gary, du var helt fantastisk. Du sa allting helt rätt. Du var en utmärkt vikarie för Perry. Han kommer bli så glad att du kunde hoppa in. Okej, ja men tack. Ja, jag antar att det kändes bra. Ja, du ska vara jättenöjd och stolt över det du har gjort nu, Gary. Men hörru du, om Perry inte är frisk till eftermiddagen, kan du ta eftermiddagssändningen också? Ja, det kan jag väl göra, antar jag. Absolut, men vad ska jag nu? Ska jag städa emellan, eller? Nej, idag är du nyhetsankare, Gary. Du måste förbereda sändningen. Ingen mer städande för dig nu. Okej, ja, det blir bra. Samtidigt på Kullens berg och bildelar. Ja, du Petra, nu börjar det bli dags. Jag vill ju tacka dig så mycket för den tid du har jobbat här med mig. Jag tack själv, snälla, för jag fick chansen. Det räddade verkligen mig och Peter. Ja, det var verkligen ett sant nöje att ha dig här på Kullens berg och bildelar. Det var konstigt bara att det började försvinna så mycket saker. Men nu ska jag nog gå bort och prata med mäklaren och se om det finns någon köpare till företaget. Ja, hej mäklaren, hur går det med allting? Får vi någon köpare? Ja, men det är väl självklart att jag hittar en köpare. Alltså, jag är en av Brookhavens bästa mäklare. Men köparen vill vara hemlig. Han hade en väldigt konstig mörk röst och han betalade direkt kontant. Konstig kille. Men det är i alla fall sålt. Jaha, så det är alltså sålt och jag vet inte till vem. Mitt älskade Kullens berg och bildelar som jag jobbat på hela livet. Och nu är det slut, nu är det dags för pension. Gud vad konstigt det känns. Ja, jag förstår att det känns lite konstigt för en gammal gubbe som dig. Men det är i alla fall sålt och du fick priser du begärde. Så du ska nog vara nöjd med det. Jag sticker iväg nu och du får pengarna överförda till ditt konto inom 3 dagar. Ha det fint nu, hej så länge. Utmärkt! Nu har jag köpt Kullens berg och bildelar. Jag kommer bygga en bas under själva byggnaden. Och dessutom har Gary alltid varit snäll mot mig. Så därför vill jag ge hans pappa ett bra pris för företaget. Nu har jag flera baser som jag kan gömma mig i. Så nu kan jag fortsätta min plan och ta över Brookhaven.